Slinga med gammal snö finns det här. Hur är den att åka på? Jo, men det är bra med tanke på hur förhållandena är för övrigt. Och 10 grader och sol som det var nu så gör inte att det är de bästa skidföret. Men det är helt klart åkbart där uppe. Så att